I oktober är det dags för Code Week, ett EU-initiativ för att få fler att prova på programmering. Det här är ett utmärkt tillfälle för dig att fokusera på programmering i klassrummet. Jag heter Måns Jonasson och jag jobbar med den öppna lärresursen Digitala lektioner. Nu vill jag utmana dig att bli en del av Code Week. Gör någon av våra programmeringslektioner tillsammans med dina elever före sista oktober. För varje elev som lär sig mer skänker vi 5 kronor till UNICEF. Oavsett om du är total nybörjare eller har kodat i klassrummet i flera år har vi lektioner för dig. Visste du att ni inte ens behöver datorer för att komma igång? Testa till exempel dansprogrammering eller introducera vanliga programmeringsbegrepp med hjälp av våra enkla arbetsblad. Om du är nyfiken på blockprogrammering har vi lektionerna för dig, både för nybörjare och på fortsättningsnivå. Så häng med oss och bli en del av Code Week. Tillsammans sprider vi kunskap och engagemang för programmering till flera.